Så, vad heter du? Hanna Pettersson. Okej, vem är du då om du skulle beskriva dig med ord? Jag är en person som har en livsfilosofi om att bli en vis gammal gumma som dricker te och som ger visdomsord till den nya generationen. Okej, det får du utveckla lite grann. Det handlar om det handlar om att bli den här visa gamla gumman är ju att bli vis då. Och vis blir man, tror jag, genom att samla på erfarenheter. Så jag vill helt enkelt samla på mig så mycket olika erfarenheter som möjligt genom livet, prova på olika saker, försöka tacka ja till det mesta om det inte är helt bisarra grejer. Okej. Du jobbar ju i den här organisationen som heter Nätverket SIP. Hur skulle du beskriva den organisationen? Väldigt flexibel. Ja, hur skulle jag beskriva nätverket SIP? Jag skulle beskriva det som en möjlighetsplattform för att kunna genomföra olika saker. För det handlar väldigt mycket om att få möjligheten att ta sitt liv dit man vill. Det är inte så att man kommer till SIP och allting blir serverat för en. Men om man kommer dit med engagemang och glöd så finns pepp, det finns personer som stöttar en, det finns personer att bolla med som gör att bara man själv har energin så kan man ta sig dit man vill. Hur många personer är ni i SIP? Det beror lite på hur man räknar. Som jobbar aktivt i SIP på olika sätt är vi ungefär 15 stycken. Men sen så har vi också några som är studenter då i ett projekt och det är också ytterligare 15. Sen finns det också ytterligare som är engagerade på olika sätt eller medlemmar i de olika organisationerna som finns i nätverket SIP. Okej. Vad är det för något? Det är, måste jag tänka efter här, vi är 6 stycken olika delar i nätverket SIP. Och det är ett riksförbund som har föreningar runt om i Sverige. Det är en förening som jobbar mycket med tjejer och entreprenörskap och ledarskap, heter Girltech. Riksförbundet heter Booster. Girltech, de har funnits länge va? Ja, Girltech är det längsta som har funnits i nätverket SIP när vi startade ungefär kring 2000, så dess första frö till det som i dagsläget är nätverket SIP. Och Girltech var en av de första verksamheterna som startades överhuvudtaget. Vad var det för fler organisationer med i SIP? Sen har vi en projektorganisation som driver de flesta större projekten. Och ett av de verksamheterna där som också brukar sägas vara en del av SIP är samhällsentreprenörer. Det var den utbildningen jag nämnde lite snabbt med studenter där som studerar till att bli just samhällsentreprenörer. Sen har vi Ung Radio som också är en förening som jobbar väldigt mycket med radio då, som namnet antyder och har väldigt mycket workshops och samarbete med olika kommuner runt om i Sverige. Och det sista är att det också finns ett bolag som heter PIX som dels används för nätverket SIPs egna satsningar, kommersiella satsningar, men också används för personer som vill starta igång ett eget företag och kunna använda det som en plattform för att komma igång där. Men jag antar att du inte är inblandad i alla de här organisationerna utan man kanske jobbar med olika saker. Vad har du för speciella inriktningar? Du kanske är inblandad i precis alla, eller? Man är ju, jag skulle säga att man är ju nästan inblandad i alla. Men man arbetar ju inte aktivt med allting, men man är ju ändå nyfiken så man har ju koll på liksom lite övergripande ytlig nivå på de flesta sakerna. Men där jag är mest aktiv just nu är Girltech med ett entreprenörskapsprojekt där. Och också med ett annat projekt inom projektorganisationen som heter Frizon, som jobbar med unga folkbildning. Och sen är jag också lite mer engagerad i Booster, men det har börjat tunnas ner lite. Mer Girltech och Frizon nu, men jag har ändå vissa uppdrag inom Booster då. Okej. Vad är det roligaste du har gjort någonsin inom SIP? Ska jag bara komma på det så här rakt upp och ner? Jag skulle... Alltså det roligaste är nog om man titta tillbaka när man blev utsatt för de sakerna som man nu tyckte var roligast, inte då, men när man blev utsatt för de sakerna som var riktigt, riktigt jobbiga då. Jag kommer ihåg att jag skulle gå upp på Dreamhack och så var det ingen annan i gruppen som följde med som vågade ställa sig på den här scenen inför 5000 personer. Så Dreamhack, det måste du förklara. Ja, det är världens största LAN i Jönköping då. Och det är som en datafest där att ta med sig sina datorer. Ja, 5000 personer sitter och tittar på dig med datorerna. Ja. Och så skulle jag någon nu gå upp på scen och förklara vad Girltech var, för det var Girltech som var där. Och ingen annan i gruppen sa att de ville. Och jag tänkte det att jag kan ju inte vara, jag måste ju visa mig lite tuff. Så jag sa att ja, men det gör jag. Men ja, det var lite av ett skräckmoment. Man gick upp där på scenen och bara... Det kan jag förstå. Nu tänker inte, men då är man ju så envis att man tänker inte backa ner. Så att man var ju lite svettig i armhålan. Men det var ju liksom bara säga hej, vi är från Girltech, vi finns där nere. Och typ 2 minuter eller någonting. Okay. Det gick ju jättebra. Och...
Ja, det är ju en sån sak som gjorde liksom att även om det var otäckt så var det ännu en sten som visade på att jag gillar att prata inför folk. Ja. Jag tycker att även om jag är väldigt nervös inför så när jag väl står där uppe så har jag inga problem egentligen att göra bort mig eller liksom ändå spacea ut och leka liksom med publiken som finns. Okay. Så att jag tror att de sakerna som verkligen har utmanat en och som har varit riktigt, riktigt hemska, eller det har inte varit riktigt hemska, men som ändå är bäst, är det som blir roligast efterhand att genomföra. Okej. Okay. Häftigt, för jag vet ju av erfarenhet att sådana här datalan, det är mycket killar som sitter där, och då kan jag tänka ofta ganska ointresserade killar. Ja, men när ni är en organisation som ska främja tjejer och teknik och jämställdhet, att ni finns på plats där. Och gå upp och prata inför den här, försöka ändå få publiken intresserad och lyssna på vad man säger. När man själv inte är så van vid, vad min dammsugare är bakgrunden. Ja, det är, vi är spontana och flexibla, ja, så att inga problem. Ja, nu tappar jag bort mig, men det är lite över en utmaning faktiskt. Vi kommer ju göra lite reportage om flera personer som jobbar på nätverket SIPT och intervjua dem. Om du skulle vilja skicka med en fråga som vi kan ställa till nästa person, vad skulle det då vara för fråga? Nu vill jag ju få den här visa gamla gumman-känslan komma ut. Det ska vara en riktigt sån vis fråga då, som kan ge dem en personlig reflektion över sig själva. Jag vet inte riktigt om jag lyckas. Men jag tror jag skulle vilja ställa frågan att när de började engagera sig i SIPR i deras första projekt eller vad det nu var, vad trodde de att det skulle leda till? Varför började de engagera sig? Mm. Och vad har det faktiskt lett till? Ja. Om du själv skulle svara på den frågan, för nu blir jag ju så nyfiken på vad du skulle säga. Jag engagerade mig på gymnasiet, alltså jag kom ju med väldigt, väldigt tidigt, för nästan 8 år sedan, kanske inte exakt. Och jag började ju gå på liksom, prova på tv-spelskvällar inom Girltech. Och jag gjorde det för att jag hade tråkigt, liksom. Jag behövde någonting göra på eftermiddagarna. Mm. Så att jag trodde väl att jag skulle vara liksom, kanske någon halvdeltagare. Sådär, du vet, bara vanlig deltagare. Nu sitter jag på styrelseposition, kassör inom vissa. Lärt mig om ekonomiskt ansvar, arbetsgivare. Det är ganska långt. Du trodde inte det från början, eller? Absolut inte. Absolut inte. Jag trodde väl, hade jag den tanken så var det ju som alla andra. Liksom. Jag ska gå ut någon utbildning och sen börjar jag på något universitet. Och sen har jag pluggat till en specifik yrkesgrupp och så börjar jag jobba. Nu är jag liksom mycket mer den här flumman. Men du kan göra vad du vill. Allting är möjligt. Du måste prova allting en gång. Liksom. Mm. Så att det är mycket spännande. Man är lite som ett barn av SIP så. Spännande. Ja, det är kul. Men jag tackar för den här tiden då. Tack så mycket. Vem kommer intervjua dig? Det vet jag inte. Förmodligen jag själv. Okej. Tack så mycket. Tackar.